allihopa och välkomna till årets Gölle-sailing. Ja, i fjol var vi 7 båtar, det var första året. Nu är vi nog 11. Grunden för den här seglingen är för att vi ska ha skoj. Detta är ingen kapsel, det finns ingen rättvisa överhuvudtaget på båtarna här. Med Lystad och Vik och Vasast och Kunskap och vad nu är. Det är ju bara för skoj. Starten är rätt ut för brygghuvudet här. Ni ser en hög boj på den här sidan och en djup boj på andra sidan. Där är starten. Och där är också hållgång. Och eftersom det blåser sydlig vind idag, syd-sydväst, så går vi söderut. Startar alltså i den riktningen. Och så rundar vi Otterholmö, där nere, till vänster. Motsols. Tillbaks hit igen. Upp genom sundet. Rundar Skepphörnen, som ligger norr om.